metallen? Ja, det är ett hål som jag satt i en plast. Så vi ska köpa en ny sån för att det var populärt. Ta bort selen. Atlas. Kom Atlas. Kom. Och rensa selen. Så. Nu kan du hoppa i. Atlas. Kom Atte! Kom Atlas! Nu var du hård va? Atlas! Skrek det! Börjar ju röka när han inte stiger upp. Åh, vad skön. Åh, oh, vilket hopp. Tänk om han har blivit ren. Goodbye! Goodbye! Nu har jag ruskat om. Vilka hopp han gör! Ser du? Ja. App, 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 kom här! Kom här, Atte! Kom, kom! Kom där! Atte! Kom, kom! Atlas! Kom, kom!